Rutiner i fråga om elektroniska recept inom hemvård och serviceboende. Inom det här hemvård och serviceboende jaktas de allmänna nationella verksamhetsmodellerna i princip vad gäller elektroniska recept. Hemvården fastställer patientens identitet redan när vårdrelationen börjar. Och i narkotikarecept kan som identifieringssätt för en patient inom hemvården antecknas annat och att patienten är känd. Och läkemedelsbehandlingen kan genomföras på flera alternativa sätt. Med patientens skriftliga samtycke, apoteket som dosdispensering, även patienten själv eller någon annan person på patientens vägnar, till exempel en anhörig. Och läkemedelsbehandling kan också ske utan att patienten gett samtycke som gäller organisationen. Läkemedelsbehandlingen som genomförs med elektroniska recept av hemvården, hälso- och sjukvården och apoteket förutsätter att alla aktörer har patientens skriftliga samtycke. Patienten ombes att ge samtycke som gäller en organisationsrepresentant på blanketten. Det finns en samtycke den som är kund i ett serviceboende eller inom hemvården. Och i det här fallet samtycket gäller en representant för tjänsteproducenten, hälso- och sjukvården och apoteket. Och den här typen av samtycket gäller tills vidare. Och samtycket förnyas om det parter som nämns i samtycket byts ut. Det här är liksom typ 1. Och i det här fallet det liksom motsvarar vanlig patientens skriftliga samtycke. Och i det här fallet av läkemedelsbehandling med patientens skriftliga samtycke inom hemvård och serviceboende kan medicineringen ändras utan besök på läkarmottagningen. Då ska vårdaren bedöma att patientens medicinering borde ändras. Och vårdaren meddelar läkaren sina iakttagelser och ger i meddelandet information om patientens samtycke. Och läkaren företar nödvändiga ändringar i patientens medicinering och elektroniska recept. Och läkaren meddelar vid behov vårdaren ändringarna. Vårdaren ser ändringarna även i uppgifterna om patientens medicinering. Och vid behov kan läkemedelsförskrivaren makulera patientens elektroniska recept. Och förnyelsen. Antingen i hemvården eller apoteket kan ta initiativ till förnyelse med patientens gällande samtycke. När hemvården är ansvarig aktör vid begäran om förnyelse, då vårdaren konstaterar att patientens elektroniska recept behöver förnyas och vårdaren riktar begäran till läkaren samt antecknar i begäran patientens samtycke till att läsa alla uppgifter i receptcentret om patientdatasystemet inte gör det automatiskt. Och när apoteket är ansvarig aktör vid begäran om förnyelse, då apoteket konstaterar att patientens elektroniska recept behöver förnyas och skickar förnyelsebegäran till serviceenheten vid den verksamheten för hälso- och sjukvård som framgår av patientens samtycke. Och apoteket antecknar i begäran patientens samtycke angående uppgifterna i receptcentret. Och i det här fallet läkaren behandlar begäran om förnyelse av det elektroniska receptet. Och om läkaren inte förnyar det elektroniska receptet meddelar han eller hon hemvården detta. Och det är vårdaren som informerar patienten samt apoteket om ett eventuellt avslag. Och avhämtande av läkemedel på apoteket. Det är hemvården som hämtar ut läkemedlen på apoteket eller så levererar apoteket läkemedlen till hemvården. Och den här praxisen beror på avtalet mellan hemvården och apoteket.
Den anställda inom hemvården i det här fallet visar att han eller hon har rätt att hämta ut läkemedlen på apoteket med hemvårdens personalkort eller på något annat sätt som hemvården och apoteket har tillsammans kommit överens om. Och hemvården kan också lämna in en beställningslista till apoteket för följande gång när man hämtar ut läkemedel. Alltså det här är relativt flexibelt. Och apoteket levererar läkemedlen till hemvården utifrån det beställning apoteket fått från hemvården. Och läkemedlen sen levereras till patienten antingen så att hemvården delar ut dem eller i originalförpackningen. Alltså apoteket som dosdispensering. När apoteket levererar patientens läkemedel som dosdispensering, då antecknar läkaren dosdispensering i receptet på givet ställe. Och läkemedlen förskrivs i mån av möjlighet som kapslar eller hela tabletter och för en viss tid. Och apoteket administrerar det recept som är föremål för dosdispensering och följer behovet av att förnya det. Och i övrigt följer man alla de andra verksamhetsmodellerna för elektroniska recept. Men det här är lite specialfall. Om det är patienten själv eller någon annan person som sköter sina läkemedelsärenden, då motsvarar rutinerna för elektroniska recept inom öppenvården. Alltså det här är precis den samma som vi har gått igenom tidigare i det här fallet. Men sen om det handlar om läkemedelsbehandling utan patientens samtycke. Alltså det är svårt att genomföra en trygg läkemedelsbehandling om organisationen inte har patientens skriftliga samtycke. Det är viktigt att förstå. Det betyder i så fall att elektroniska recept kan förnyas endast på patientens begäran. Och att samtycke till att läsa alla uppgifter i receptcentret måste frågas av patienten varje gång. Och varje makulering av ett elektroniskt recept kräver patientens samtycke. Och en sammanställning av alla recept kan skrivas ut endast på patientens begäran. Och fortfarande när det gäller läkemedelsbehandling utan patientens samtycke, då är ändring av medicinering utan besök på läkemottagning enligt den här processen. Vårdaren bedömer att patientens medicinering borde ändras. Och då måste vårdaren begära patientens muntliga samtycke för att få läsa uppgifterna i receptet. Och vårdaren meddelar läkaren sina iakttagelser och patientens eventuella samtycke till att läsa uppgifterna i receptcentret. Och läkaren företar nödvändiga ändringar i patientens medicinering och elektroniska recept. Och det är sen läkaren som meddelar vid behov vårdaren ändringarna separat. Och vårdaren ser ändringarna även i uppgifterna om patientens medicinering. Alltså fortfarande utan patientens samtycke och förnyelse. I så fall vårdaren konstaterar förnyelsebehov och begär patientens muntliga samtycke angående uppgifterna i receptcentret. Och vårdaren förmedlar förnyelsebegäran till läkaren och antecknar eventuellt samtycke för läkaren att läsa uppgifterna i receptcentret. Och läkaren behandlar begäran om förnyelse av det elektroniska receptet. Och i så fall läkaren inte förnyar det elektroniska receptet, då underrättar han eller hon vårdaren om saken. Och vid behov meddelar läkaren också att receptet förnyas. Och det är sen vårdaren som informerar patienten om resultatet av förnyelsebegäran. Och läkemedlet kan avhämtas från på apoteket när förnyelsebegäran har godkänts.
och utan patientens samtycke avhämtande av läkemedel på apoteket. Då är det hemvården som hämtar ut läkemedlen på apoteket. Den anställda inom hemvården visar sin rätt att hämta ut läkemedlen på apoteket med patientanvisningen eller patientens FPA-kort. Och den anställda inom hemvården betalar patientens läkemedel på apoteket med pengar som patienten gett honom eller henne för detta ändamål om patienten inte är kontokund hos apoteket. Läkemedel levereras till patienten antingen så att hemvården delar ut den eller i förpackningar som apoteket levererar. Så här ska processen gå. Alltså två fall med patientens samtycke och utan patientens samtycke. Och det var betydligt enklare med patientens samtycke. Och kan man säga så att i stort sett alla andra regler gäller som för vanliga recept, förutom det som är specifierat här. Och det här är ganska detaljerad process och det finns beskriven i ännu mer detalj på det där dokument som vi har pratat om idag, alltså den här verksamhetsmodellen och dokument som finns på kanta.fi. Jag tror att vi har gått igenom cirka 120 bilder idag. Det har varit en massa av information och det har varit ganska begränsat tid. Och jag hade förväntat lite mer frågor. Men alltså, jag hoppas att ni har lyckats med att följa med. Och hoppas att det har kommit nya saker idag som är av nytta till er. Har ni frågor nu? Allt är tydligt, allt är klart. Mer eller mindre bra. No, men i så fall jag vill tacka er alla som har varit med här idag och ni alla som har varit med via webben. Och jag hoppas att det har varit en liksom time well spent under den här eftermiddagen. Tack så mycket alla.